Ja, Bosse, hur ser du på omstarten av Allsvenskan? Nej, men det har ju varit ett uppehåll här på 2 veckor och vi har haft bra träningsveckor och samtliga spelare på plats. Det var Boja sent som har varit borta, så att vi klart att vi ser fram emot den. Tele2, vi har haft 2 bortamatcher nu i Helsingborg och det ska bli roligt att det är match igen. Har det varit segt med uppehåll? Nej, segt inte, utan de här 2 veckorna har gått fort och man behöver ladda batterierna och jag tycker inte det har varit segt, utan det går snabbt när man har kul och nu ska vi ha kul på måndag. Du då som sportchef, går du och tänker en match i taget som de gör här ute på Kaknäs, eller sitter du och kollar tabell och funderar och analyserar? Nej, det är nog en match i taget som gäller. Vi har skaffat oss bra förutsättningar och genom att jobba hårt och i träning och match och vårt härligt lag som har visat på plan att man ligger där man ligger. Och det är klart att jag har starkt förtroende för alla som jobbar här och att vi ska göra en bra sista del av Allsvenskan. Jag kör samma stil. Vad tror du om Helsingborg då när de har bytt tränare? Vad tror du det kommer påverka dem? Nej, men det är ju klart att det är som alltid när det kommer in en ny röst med ny energi. Olof Mellberg är en respekterad både tränare och gammal spelare, så att det kan säkert ge en energi. Och de har många skickliga fotbollsspelare och jag hoppas att vi kan visa att vi är ett skickligare fotbollslag. Vi har många mer poäng än vad de har och jag hoppas på ett härligt stöd runt om, att vi tillsammans gör en jävligt rolig Djurgårdshöst. Vad tyckte du om träningen idag då? Nej, men jag tycker det är som alltid. Det har varit bra kvalitet, bra fokus på det man gör och man känner att det är ett härligt go i laget och även de ser fram emot matchen på måndag. Ja, Jonas, hur är läget med dig? Jo, läget är bra. Formen känns bra och jag kör på, så att just nu är det jättebra. Hur tycker du de här veckorna har varit då, nu när det har varit uppehåll? Nej, men det har väl varit skönt med lite ledighet och så. Och kunna träna lite själv också och jobba lite på det man själv har velat. Och sen har det varit skönt för kropparna och sen har vi kört på bra nu. Så att jag tycker vi har haft bra kvalitet på träningarna och så, och vi är redo inför omstarten. Ingen längtan så här efter att dra igång? Jag tycker att uppehållet har varit superlångt. Jo, absolut. Speciellt nu när man fick spela lite också, så fick man ju mer sug efter det och få att det ska komma nya matcher och så. Så att absolut längtar man till att Allsvenskan ska dra igång. Vilken plats vill du ha då? Vänsterback. Hur ser du på konkurrensläget då? Jo, men det har ju varit tufft såklart. Och jag har inte fått spela så mycket vänsterback, vilket har varit tråkigt och frustrerande. Men jag fick spela nu vänsterback i derbyt och högerback mot Malmö. Och jag hoppas jag får spela mot Helsingborg som vänsterback. Hur tror du det går då med matchen mot Helsingborg? Jag brukar aldrig vilja jinxa, men jag har bra magkänsla och vi kommer vara bollförande. Och så som det ser ut på träningarna kommer det vara en rolig match för oss. Är det någon jobbig grej så att de har bytt tränare? Ja, nej, men det blir väl att det blir ganska svårt att veta vad man har dem och hur de ska spela. Men annars på hemmaplan är det vi som ska spela vårt sätt, så de ska få anpassa sig till oss först och främst. Det ska bli jättekul att börja på igen, så vi ser fram emot match. Det här har varit 14 dagar långt uppehåll. Hur är det för er spelare? Nej, så sagt, det var skönt att få någon dag ledig i helgen. Så jag var hemma i Norge, så det var skönt att möta lite familj och vänner. Men nu är full fokus på Helsingborg på måndag. Hur bra tycker ni att ni är då? Hur bra har det gått för er på träningsveckorna nu? Nej, jag tycker det var bra nivå på träningsveckan nu senaste tiden, så vi hade ju tyvärr den förlusten mot AIK där vi var kanske lite under par, men vi ska upp på hästen igen och vi får en bra chans nu på måndag till att slå tillbaks. Rätt skönt att kliva in, vad ser du ledare? Ja, så det är alltid kul att vara på topp, så vi har alltid egna händer, så det är upp till oss alla som är här på Kaknäs. Hur har uppehållet varit? Fint. Det har varit hemma familj och förlovade och spist mycket bra mat. Men nu då, återstart av Allsvenskan, hur ska det bli? Ja, det blir kul. Vi går för 3 poäng och boysen ser väldigt bra ut, så vi glädjer oss. Hur har träningen varit tycker du under de här 2 veckorna? Väldigt bra. Mycket energi och
glädje bland samtliga spelare och min mål, min duell som aldrig. Ja grabbar, jag tänkte kolla hur kul är det med uppehåll? Inte så kul. Det är alltid kul och när det är liksom, när landslaget är igång, men det är ju det här som är det absolut roligaste nu med en slutspurt och en SM-guldstrid där ja, toppen känns ju som ett getingbo. Det är liksom 5-6 lag inblandade och kanske och Djurgården som har bäst slagläge av alla lagen, så att det är kul att det blir matcher igen. Har du samma syn på uppehåll? Ja, vi på Fotboll Direkt älskar Allsvenskan, så att då sitter man ju och rullar tummarna lite grann när vi spelar på Färöarna med landslaget och Norge och sådär. Men som man Nell säger så det är ju en makalös toppstrid egentligen och det känns ju åtminstone som att Djurgården, Malmö, AIK och något lag till kan blanda sig i där. Och, ja, det känns också som att Djurgården har ett ganska trevligt spelschema här framöver, så det gäller att inte tappa några poäng mot Helsingborg och Sundsvall, så tror jag att de kanske kan knipa där. Men det här att börja med Helsingborg på måndag och Helsingborg har bytt tränare och fått in Olof Mellberg, vad tror du att det kommer betyda för matchen? Ja, det har ju varit rörigt där i Helsingborg, känns det som. Jag tycker att de har en ganska bra trupp egentligen, men att de kanske inte har fått ut maximalt av den. Så att alltid svårt att säga vad man kan göra på kort tid, men att få in en ny röst i det läget är väl egentligen perfekt för Helsingborg. Också svårt för Djurgården att scouta kommande motstånd utifrån att man inte vet om Mellberg kommer göra några stora förändringar. Så det är klart att jag skulle säga att Helsingborgs chanser att ta poäng har väl ökat, tror jag, med den här förändringen. Men fortfarande minimala, va? Ja, så är det är klart att Djurgården är klara favoriter och det är precis som Lelle säger. Jag tror att det kommer ju fyra väldigt viktiga matcher här där Djurgården är klara favoriter. Det gäller att man vinner de matcherna innan derbyt mot Hammarby. Och gällande Helsingborg så tror jag att vi kan nog få se en större tydlighet kring liksom spelsättet och spelidén. Jag hörde liksom senast idag här att man har nött väldigt, för de tränade samtidigt som Djurgården var ute på kak. Så här, och då har man har nött defensiva sekvenser väldigt hårt just under dagens träningspass. Och jag tror att man är nog förberedd på att Djurgården kommer kliva högt på måndag. Och då vill man kanske kunna hantera det på ett lite bättre sätt än tidigare med Henke Larsson. Och man kanske körde lite rakare. Men Tolle säger att de är svåranalyserade nu med tränarbytet. Så att det kommer bli en högintressant match såklart. Men Djurgården har varit rätt bra på det här i år. Eller du ska inte lägga orden i munnen på det. Men Djurgården mot de här sämre lagen där de förväntas vinna har hanterat det rätt bra. Absolut, ja, det håller jag med om. Jag tycker att det är en klar förbättring jämfört med tidigare tidigare upplagor i Djurgården där man kanske inte riktigt visste så här vad man får när man möter Elfsborg hemma eller liksom Kalmar borta, men med Kim och Tolle så har det känns som att Djurgården har gått rent liksom, i de matcherna sen liksom, säsongstart egentligen, så att det är definitivt en styrka och så att egentligen så ska ju de bara vinna matchen på måndag. Jag håller som favorit i Djurgården. Hur går snacket på redaktionen då kring Djurgården? Att det ser väldigt, väldigt mycket, mycket mer positivt ut än vad någon hade kunnat förvänta sig inför säsongen. Så där. Och tydligheten är väl det som är mest slående i spelsystem. Och det känns verkligen som att det spelar ingen större roll vilka som är på planen. Utan alla ersättare kommer in och gör en, liksom, en 90% i insats i alla fall och ersätter. Så att det är en stor optimism tror jag, känner man av i supporterled och sådär, och det är väl bara derbysegrar som saknas egentligen. Men det kommer snart, va? Ja, det kommer ett derby här mot Hammarby för Djurgårdens del, så att då gäller det väl, då jag tror att det är många supportrar och spelarna också här som hoppas på en seger där. Men vi får se, det är som sagt 8 matcher kvar, mycket står på spel och ett derby också för er del, så att se fram emot det som komma skall här. Vem är den största överraskningen i Djurgården i år? Oj, Jesper Karlström kanske jag vill ändå slå. Jag tycker att han agerar på ett annat sätt jämfört med tidigare säsonger. Han är lite mera
konsekvent i prestationen över tid, och jag tycker att han har hittat en annan höjd på mittfältet jämfört med tidigare. Jag menar inte att jag vill snacka ner hans prestationer innan, alltså liksom tidigare, men det känns som att han har nått två nivåer till med Kim och Tolle. Jag tror att många nog kommer ha stor anledning att ha med honom kanske när vi summerar säsongen i ett årets lag på mittfältet. Så att Karlsson lägger jag min röst på. Jag tycker han har varit en positiv överraskning i år. Ja, det går inte att argumentera mot det, men jag tycker det är många som har gjort det bra. Så Jonathan Ring har överraskat på mig, framförallt under våren kanske, när han hade ju en otrolig streak med poäng i varje match nästan. Men sen tycker jag väl ändå att Tommy Vaiho måste nämnas i det här sammanhanget också, att andra målvakt inför säsongen, och PK kom ändå som uttalad första målvakt, värvades från Norge, och så kommer Tommy in och uppträder så pass stabilt som han ändå har gjort, och det tycker jag är väldigt imponerande med tanke på hur lite matcher han har spelat liksom kontinuerligt genom åren här. Så det är ju imponerande av Tommy. Slutdel då, hur går det på måndag? Djurgården vinner tror jag med 2-0. Jag tror också Djurgården vinner, men att Helsingborg kanske blir en tuffare motståndare än vad många supportrar kanske tror här. Men 2-1 till Djurgården. Tackar så mycket. Tack.